Min ursprungliga avsikt var nog bara att kontrastera. Att visa vad Robin inte tycker och hur han inte säger. Jag menar, vad har Robin för standarder? Vad är regelverket liksom? Sen uteblev ju diskussionen kring det hela lite. Det blev inget konstruktivt riktigt och jag råkade ta spåret av en tyst diplomati kring det hela. Och sedan kontrade Robin. Men det handlar absolut inte om semlor längre. Vad Robin gjorde när han svarade var ju att helt förändra förutsättningarna för en diskussion. Vad som var öppet för diskussion som en arena på Facebook blev ju stängt till oss två. Och det blev istället för en diskussion om semlor, en kamp om mediet. Så jag tycker nog att det här är att ta mediet vidare ytterligare ett steg. Hur många varv ska vi gå? Min önskan med det här är att replikera i två dimensioner kan man säga. Jag vill ge igen med samma mynt, kasta en paj tillbaka, fast en bättre, större och hårdare paj. Samtidigt som jag vill, eller kanske måste, ta kommunikationen till nästa nivå. Det här hade blivit typ 6 vanliga semlor. Vem är det? Vem är det? Vem är det som är på semlan? Robin! Mmm. Mmm.